Okej, det var ett som undrade hur man sen gjorde så inte mascaran klumpar sig och lägger sig under ögat. Alltså båda och inte lägger sig under ögat och inte klumpar sig på båda frågorna. Så jag ska svara på dem. Jag ska visa hur jag gör för att det inte ska göra så. Jag gör alltid så här att jag tar till en concealer först, eller en primer. Testconcealer. Sen lägger jag under ögat först för att stabilisera. Så här. Nu gör jag bara på ena ögat, på det ögat. En kan jag på ögat. Och det är en kajal. Vänta lite. Jag ska bara ta bort sminket på mig där. Jag har lite smink på mig just nu, så då är det nog bäst att jag tar på av mig det för att då... Man ska helst använda pads och inte papper. Jag har pads. Jag måste på smink för att det är inte bara att använda papper. Så använd gärna pads. Och så var det och sen använder jag så här små handdukar och så ni kan göra det. Det är concealer. Så ni ser det. Och så gör jag så här. Bara ta det. Sen tar jag en pudder och lägger över. Jag tar faktiskt min finger och lägger på. Och det är bara under man ska ha det. Och lite bara. Så. Sen då tar jag min mascara. Och när jag tar mascaran då lägger jag det bara i tunna lager. Så jag lämnar den här mascaran från Isadora. Den jag använder. Jag vet inte om den är vattenfast eller inte, för det märks inte. Fast den går ju bort, så det måste inte vara en ovattenfast. Vänta. Nej, det blir den. Så det lägger inte direkt under den. Så. Sen att det inte ska... Så. Ni ser? Det löser inte lögat. Ingenting löser lögat. Se. Det är det som gör att pudret blir så. Det är det som gör att det är det som gör att det blir så. För att man har lätt att se det. Men det. För det här är ganska lätt. Det var så därför att jag hade kajal innan. Det tror jag bara. Ja, men sen ska vi se hur man gör för att det inte ska klumpas. Jag ska bara hämta en pappa.
Now I'm back. Ute. Ja. Då tar jag en för att inte då börjar jag med den här borsten som inte, alltså den här tillhör inte någon mascara utan den här ska vara så är den. Sen är det ju ändå lite klumpar fortfarande. Då tar jag vanligt, eller för då tar jag sånt här och så här. Då har vi tandpetare. Och lite tar försiktigt under ögonen. Så, nu är inga klumpar kvar. Man kan använda så, för det är väldigt smart. Så gör jag. Men ni får göra hur ni vill, men det är min tanke om det. Hur ni gör, eller så brukar jag göra i alla fall. Ja, men det var den här videon. Men ni får gärna fortsätta skicka in frågor. Så jag svarar gärna. Ja, hejdå! Tack för